Recording. Och här är vi i ett mineshaft med två skelett. Ja, jag tror att det är lite mer monster här, men... Ja. Vi går upp och kollar bara, för att det är kul. Ja. För att vi kan. Ja, för att vi kan. Det här är de värsta grejerna. Jag hatar vatten i så här mineshaft. Där borta är det spawner. Har du varit där? Nej, jag tror inte det. Mm. Så jättemycket spindelnät där, ser du. Ja. Ah. Det här har vi en låda med bara lite pumpkin seed soundtrack. Jo, här måste det ha varit, va? Eller? Vi tar det i alla fall. Ja, nu. Skelettet. Shit. Det var oväntat. Nej, nej, creeper! Det var, det var, det var! Man bara hör det bakom sig. Ja, det här är farligt. Nej, jag har spindel. Skelett. Många skelett spawnar med det. Ja. Du har spindel, va? Ja, det är inte säkert att det är en cave spider. Det är inte säkert. Yay. Aj! Det måste vara en skelettspanare. Nej, det är bara skelett här, verkligen. En zombie som har fastnat. Ja. Det där är du inte. Det var den sista. Ja, med lite grejer. Pumpseed, sa jag nu. Pumpseed. Pumpkin. Hur mycket spindelnät det var här, då? Det är så mycket som att någon skulle ha gått och lagt dit, typ. Ja, vi ska ta så mycket som möjligt så att vi kan få råd till... Kan du vakta mig ett litet tag bara? Jag ska typ be right back. Okej, visst, jag försöker eller, inte... Gräva fast... in mig så jag inte är så mycket trubbel. Ja, gräv in så. Det. Japp, be right back. Ja, visst. Där gick han... Be right back. Kan jag stå och hugga spindelnät eller så länge? Hugga spindelnät. Nej, men... det här är faktiskt ett litet online-avsnitt från en server som vi nyss startade. Jag och Anders, alltså. Okej, det är inte den gamla mappen som vi hade för jättelänge sedan, utan det här är en helt ny som vi startade igår, faktiskt. Creeper! Kommer inte han fastna i spindelnätet? Jo, ser man på, han fastnar. Slår dig. Aj, aj. Bort. Ah, dog han. Pling. Bim. Okej. Känn på att någon gång kommer komma en cave spider här och då är det verkligen slutet. Ja, ah, här var ingenting. Ganska skönt det också. Nej, men egentligen den största... Ajajaj. Den största anledningen till att vi gick ner hit! Var för att inte komma upp igen. Nej, men största anledningen var att vi skulle få tag i spindelnät. Så att vi har lite tråd så att vi kan göra fiskespön. Så att vi kan fånga upp... Eller så att vi kan få tag på katter. Eller så att vi ska göra dem tama. Eftersom vi är i en djungel, nämligen. Och ja, det är ganska jobbigt med alla monster som kommer. Så det skulle sitta fint med en liten livvakt som skrämmer iväg creepers. Här ska jag upp. Jag tar bort honom. Det är inte bra det. Där är han. Vad kul med spindelnät. Eller med lava, menar jag. Nej, vi får gräva oss till honom. Nu hittar vi. Ja, just han grävde in sig. Kan vi fortsätta leta lite grann. Eller leta, ta vad som finns. Där var den ganska
vanlig grotta. Vilket värde är vi på? 30. Ja. Ja, och just den här delen kommer bli att vi kommer bli ett gruvavsnitt. Men jag kommer säkert lägga upp lite andra online-avsnitt härifrån faktiskt, där jag visar själva djungeln och allt vi har byggt och sådär. Och vi har inte byggt så mycket än så länge. Men lite grann i alla fall. Spindelnät. Det här räcker gott och väl egentligen. Kan man fiska i såna här, eller måste man ha liksom vad heter det? Måste det vara source-blocket som man fiskar i? Jag gissar på att man måste fiska i ett source-block. Och det blocket är väl typ där uppe, där inne. Det går ju bra. Nu är det zombies nära här alltså. Nu är de nära. Ja, men vi har i alla fall, oj, lite torches för räcka för tillfället medan vi hackar järn. Nu vet jag inte riktigt vad Anders tog vägen, men det får vi reda på. Någonting säger mig att där är det spindlar. Ja. Söta små spindlar. Hoppas att jag har tillräckligt mycket för att kunna skydda mig mot de här. Nej, det har jag inte, men ändå. Testa att ta bort där. Vi ser ifall vi klarar oss. Om vi inte gör det så, ja. Då är det så. Det här är farligt. Nu kommer de här, nu kommer de. Ah, aj! Alltså, nej! Nu springer jag. Det är för farligt. Jag trodde inte att... en creeper. Jag tror inte att en var så farlig, och Enderman, det vill jag inte heller hälsa på. Ja, det här var en jäkla maffig grotta, måste jag säga. Jag tror det skulle ta ett tag att explora allt det här, så... Det är en liten trappa här för att ta oss ner. Nej, det är inte bra. Jag riskerar allt för mycket här. Sprängs då. Bam! Okay. Ja, vi går vidare. Vi går inte vidare för den här zombien här. Tack för köttet. Creeper där. Här kan vi gå in. Jag tycker det är kul när man hittar kistor och sådana grejer. Hittar jag en kista också? Bröd. Oh yeah, det är underbart. Och guld. Finns det fler kistor? Finns sånt här? Järn. Det fanns ingenting här också. Så.
Nej, det fanns inte så mycket i den här grottan faktiskt. Det fanns bara kol, hur mycket kol som helst. Ja, egentligen behöver man ju kol, men det är bara jobbigt att ta allting. Det är mycket att ta. Nej. Ja. Ja, men det här var i alla fall ett litet online-avsnitt från... Eller, online-avsnittet blev mer singleplay-avsnitt eftersom Anders stack iväg vid halva delen. Men i alla fall, ni får oss bra. Så ses vi i nästa del. Och det kommer förmodligen komma ut mer videor, eller vad man säger, från den här servern. Ah, ja, ha det bra. Hej då.